mål Östersund gör, klassmål. Men sen vände vi på det och skapar chanser och är ju tunga på fasta som sagt, och det är ju det som avgör matchen också till slut. Magnus Powell, hur vill du säga om matchen var? Ja, det är en brutal dag för oss tycker jag. Som Tobias sa så startade de okej, att det såg lite nervöst ut för vår del. Tycker vi tar in oss i matchen och vi visar att vi är ett bra lag och spelar och får satt taktpinnen bra. Skapa enormt med chanser, och det har varit vår melodi hela våren att vi inte har gjort mål. Och det tycker jag det som vi får ta idag, att det var vi ska avgöra matchen där. Andra så är det en jämnare match. Jag tycker vi är väldigt bra fram till 2-1, och efter 2-1 så sker det något som kanske är skillnad mellan två lag. Skövde som kommer från en fin säsong i fjol har jättestor tro i laget och energi, och så jag tycker att vi blir enormt långa. Bomma på dåliga beslut och vi vänder lite spel som vi skulle kunna ha gjort efter 2-1. Ta dåliga beslut och sen har matchen vänt. Och två fasta situationer som blev mål på visste vi om. Men sån här fotboll, och Keita tyckte vi han skulle ha frispark på sista, men det får vi se. Det är som matchen är. Målvakterna brukar få frisparkarna med sig. Så att det var som tufft, för det känns som ett rån på 2-2, men när det blir 0 poäng så är det ändå tuffare. Men vi får inte skylla på någon annan än oss själv, vi ska avgöra matchen tidigare. Frågor från pressen? Tobias, vad kände du när 3-2 satt här? Stor glädje. Ja, man känner det, det är ju klart det. Det är ju en av de tuffaste bottenmatcherna med tanke på det geografiska läget och så vidare. Det är ju att åka till Östersund. Och vi har fått känna på det nu, och när man väl kom upp och tar 3 poäng med sig hem så blir ju resan hem lättare naturligtvis. Så att det var en fantastisk känsla, samtidigt som var vår premiär i Superettan på den här nivån. Premiär för detta året, så att det är ju... Men jag har stor tro på det här laget, och den lagmålen vi har i det här laget, den är något unikt ska jag säga. Det känns som de nya spelarna har kommit rätt in i det som var förra säsongen. Ja, det tycker jag definitivt. Det har ju haft mycket hjälp med att vi kunnat behålla större delen av truppen. Att vi har skapat en kultur, vilket gör att det kan vara lättare för de nya spelarna att anamma vårt spel. Så det tycker jag har varit en smärtfri övergång. Även Jack som kom in ganska sent gjorde en jättebra prestation och ett jättefint mål. Så att, men det är en laginsats. Det är en laginsats med stort hjärta. Magnus, ni visste att de var bra på hörnor och fasta situationer, men kunde ha gjort något annorlunda på målen, tycker du? Nej, det är säkert positionering och man-man-spel. Alltså det handlar om att offra näsan mycket av de fasta. Det blir så uppstakat, så vi pratar jättemycket om det, att man måste ha fokus och stå riktigt och sånt och ge plats och rum. Det tar ju förfärligt lång tid, så det är hemskt att spela mot sånt när de sätter upp och fördöjer och tar lång tid. Och det är tufft att möta dem och tappa som momentum helt, men själva situationen är ju 50-50 om man spel, så det får vi titta på ifall vi står fel. Men vi har som sagt övd och tränat på, och av vet inte hur många kast och hörna det var, så att det kanske är 2 sig. Det kanske är. Det var nära på en till också. Amat Kayo gjorde en väldigt bra, framförallt första halvlek, och se om honom. Jättebra. Jag vet inte varför de dör upp. Både han och Felix tycker jag försvinner lite. Eller de tar dumma passningsval som åker på kontringar mot på den sidan istället. Så det må vi se på. Men han står ju för fart och energi. Men det är allt för lite slutprodukt. Vi är ju inne i deras straffområde. Jag vet inte om det är 40 gånger tror jag. Så att sista passning och avslutet Jordan kunde ha gjort 3 mål idag igen. Mm. Jag tänkte också bara att Simon Kron klarar 90 minuter. Vad tycker du med? Jo, jättebra. Han är ju en fantastisk spelare. Sen var ju osäker om han skulle klara, så man värderat med byten, det var jättesvårt idag. Han var ett naturligt byte, men han såg så pass bra ut med bollen. Men det är jättehärligt att vi behöver Simon, och alla kan se vad han kan göra på plan. Mm.